Välkomna till långfredagens gudstjänst. Ni som har kommit hit till domkyrkan och ni som deltar hemifrån. Fem rosor står det på altaret idag som syftar på Jesus år. På långfredagen har vi ingen klockringning och ingen orgelmusik, så vi sjunger psalmerna a cappella. Litanian, den bönen, hittar ni i som kyrkans förbön, finns i psalmboken på nummer 701. Vi inleder gudstjänsten med att sjunga psalm 143. Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Ur djupen ropar jag till dig, Herre. Herre, hör mitt rop. Lyssna när jag bönfaller dig. Om du lade synder på minnet, Herre, vem kunde då bestå? Jag väntar på Herren, jag längtar, jag hoppas få höra hans ord. Jag längtar efter Herren mer än väktarna efter morgonen, ja, mer än väktarna efter morgonen. Hoppas på Herren, hos honom finns nåd och makten att befria. Han skall befria sitt folk från alla synder. Om vi bekänner våra synder är Gud trofast och rättfärdig, så att Gud förlåter oss och renar oss från all orättfärdighet. I Jesu namn. Amen. Vi ber. Helige Gud, tack för att din sons död på korset har räddat oss från den eviga döden. När ångest drabbar och vi frågar varför du har övergivit oss, bär oss genom mörkret till ljuset i ditt rike. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Första läsningen idag om Herrens lidande tjänare är hämtat från Jesaja 53 kapitlet, verserna 1-12. Vem av oss trodde på det vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Som en späd planta växte han upp inför oss, som ett rotskott ur torr mark. Han hade inget ståtligt yttre som drog våra blickar till sig. Inget utseende som tilltalade oss. Han var föraktad och övergiven av alla. En plågad man, van vid sjukdom, en som man vänder sig bort ifrån. Han var föraktad, utan värde i våra ögon. Men det var våra sjukdomar han bar, våra plågor han led, när vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han fann sig i lidandet. Han öppnade inte sin mun. Han var som lammet som leds till slakt, eller tackan som är tyst när hon klipps. Han öppnade inte sin mun. Han blev fängslad och dömd och fördes bort. Men vem ägnade hans öde en tanke? Han blev utestängd från det levandes land, straffad för sitt folks brott. Han fick sin grav bland de gudlösa, fick vila bland ogärningsmän, fastän han aldrig hade gjort något orätt, aldrig tagit en lögn i sin mun. Men Herren tog sig an den han sargat, botade den som gjort sig till ett skuldoffer. Han skall få ättlingar och ett långt liv, och Herrens vilja skall förverkligas genom honom. När hans elände är över skall han se ljuset och bli mättad av insikt. Min tjänare, den rättfärdige, ger rättfärdighet åt många och bär deras skuld. Jag skall ge honom hans andel bland de stora, låta honom dela byte med de mäktiga, för att han var beredd att dö och blev räknad som syndare när han bar de mångas skuld och bad för syndarna. Amen.
Episteltexten hämtar vi från Hebreerbrevet, 10:e kapitlet, verserna 19-25. Så kan vi då, mina bröder, tack vare Jesu blod, frimodigt gå in i helgedomen på den nya och levande väg genom förhänget, hans kropp, som han har invigt åt oss. Vi har en stor överste präst som är satt att råda över Guds hus. Låt oss därför träda fram inför Gud med uppriktigt hjärta och i full trosvishet. Med ett hjärta som renats och inte vet av någon synd och med en kropp som har badats i klart vatten. Låt oss orubbligt fortsätta att bekänna vår hopp. Ty han som gav oss löftena är trofast. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte försumma våra sammankomster som några brukar göra, utan uppmuntra varandra. Och detta så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Vår Herres Jesu Kristi lidande enligt evangelisten Johannes. Jesus bar själv sitt kors ut till den plats som kallas skallen, på hebreiska Golgota. Där korsfästade honom tillsammans med två andra, en på var sida med Jesus i mitten. Pilatus hade också låtit skriva ett anslag som sattes upp på korset, och där stod Jesus från Nasaret, judarnas konung. Detta lästes av många judar eftersom platsen där Jesus korsfästes låg strax utanför staden, och texten var på hebreiska, latin och grekiska. Men judarnas överste präster sa till Pilatus: skriv inte judarnas konung utan vad han själv har sagt,
jag är judarnas konung. Pilatus svarade, vad jag har skrivit, det har jag skrivit. Soldaterna som hade korsfäst Jesus tog hans kläder och delade upp dem i fyra delar, en på varje soldat. De tog också långskjortan, men den hade inga sömmar utan var vävd i ett enda stycke. De sa därför till varandra, vi skär inte sönder den utan kastar lott om vem som ska ha den. Ty skriftordet skulle uppfyllas. De delade upp mina kläder mellan sig och kastade lott om min klädnad. Det var vad soldaterna gjorde. Men vid Jesu kors stod hans mor och hennes syster, Maria som var gift med Klopas och Maria från Magdala. När Jesus såg sin mor och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin mor, kvinna, där är din son. Sedan sa han till lärjungen, där är din mor. Från den stunden hade hon sitt hem hos lärjungen. Jesus visste att nu var allt fullbordat, och för att skriftordet skulle uppfyllas sa han, jag är törstig. Där stod ett kärl som var fyllt med surt vin. De satte därför en svamp som doppats i det sura vinet på en isopstjälk och förde den till hans mun. När Jesus hade fått det sura vinet sa han, det är fullbordat. Och han böjde ner huvudet och överlämnade sin ande. Eftersom det var förberedelsedag och kropparna inte fick hänga kvar på korset under sabbaten, det var en stor sabbat, bad judarna Pilatus att de korsfästas benpipor skulle krossas och kropparna tas bort. Soldaterna kom därför och krossade benen på dem som var korsfästa tillsammans med Jesus, först på den ene och sen på den andra. Men när de kom till Jesus och såg att han redan var död, krossade de inte hans ben, utan en av soldaterna stack upp sidan på honom med sin lans. Och då kom det ut blod och vatten. Den som såg det har vittnat om det för att också ni ska tro. Hans vittnesbörd är sant och han vet att han talar sanning. Detta skedde för att skriftordet skulle uppfyllas. Inget ben ska krossas på honom. Och på ett annat ställe heter det, de ska se på honom som de har genomborrat. Det är svårt att stå ut med att se en människa lida. Så tror jag det är för de flesta av oss, och särskilt om det är någon som står en nära som plågas. Det är frestande att försöka släta över, låtsas som det svåra inte finns, att dra sig undan, vända bort blicken eller på sin höjd säga att det ordnar sig. När Jesus lider på korset är det ingen som säger att det ordnar sig. I Johannes evangeliets berättelse om händelserna den här fredagen då Jesus spikas upp på ett kors och dör för vår skull är det inte många som säger särskilt mycket alls. I avsnittet vi hörde berättas inte om några förtvivlade rop från de församlade, inte heller om hån och verbala kränkningar. Soldaterna resonerar kyligt och avmätt om hur de på mest rationella sätt ska dela upp Jesus kläder. Ingen säger att det ordnar sig.
Däremot har nog en del dragit sig undan av rädsla för att förknippas med honom, Jesus, den där som påståtts vara judarnas konung och som har oskyldigt dömts till att dö på värsta tänkbara sätt. En del har kanske dragit sig undan för att de helt enkelt inte orkar. Men några vågar, några står ut och står kvar. Och till dem talar Jesus. Och när Jesus tar till orda, utmattad och sargad, väljer han förstås orden väl. Bara det viktigaste orkar han få sagt. Han talar först till sin mor och han kungör en sorts adoption. Den lärjunge som Jesus älskade, som det uttrycks i evangeliet, blir Marias son och Maria blir hans mor. Och här sker något viktigt. Här säkerställs kontinuiteten, fortsättningen efter Jesus. Här börjar en kedja av lärjungaskap, av efterföljelse och tradition av det glada budskapet om Jesus, han som gick före i lidande och död för att uppstå till evigt liv. Ja, Gud är evig och Guds kärlek är evig och budskapet om det har burits vidare i ord och i handling genom årtusenden av lärjunge efter lärjunge. Och stafettpinnen har lämnats över till dig och mig. För Jesus led och dog på korset för vår skull. Han gjorde sig liten för en stor sak. Och det är värt att vittna om också i vår tid. Ja, kanske i synnerhet i vår tid. Jesus tog på sig och bar våra synder. Och med det menas våra tillkortakommanden i kärlek, våra brister i kärlek till medmänniskor, skapelsen och oss själva. Där vår kärlek inte räcker till, där täcker Jesus liksom upp. Det som är halvt och ofärdigt gör han helt för att vi ska få möjlighet att leva fria och förlåtna i harmoni med oss själva, varandra och Gud. Att göra detta var inget som Jesus kunde välja eller välja bort. För så var det förutbestämt. Vi har hört från profeten Jesajas bok om Herrens lidande tjänare. Han som var föraktad och övergiven av alla. Plågad och van vid sjukdom utan värde i våra ögon. Det var våra sjukdomar han bar. Det var våra plågor han led. Vilka lider idag för andras skull? Många lider och svälter på grund av den orättvisa fördelning av världens resurser som människor bär ansvar för. Det finns djur och växter som trängs undan och dör som konsekvens av den rovdrift på naturen som människor ägnar sig åt. Jorden har feber på grund av människors bekvämlighet och livsstil. Ja, människor kommer till korta i omsorgen om Guds gåvor. Så förbarma dig Gud och kom till vår hjälp och ge oss klokskap och kraft att agera. Att göra det som är möjligt för var och en. För du har försett oss med en god vilja och kom och stärk den hos oss med din kraft och visa oss kärlekens väg. För tillsammans kan vi göra skillnad, stor skillnad. För vi är ju många och vi är en enhet i Kristus. Jesu klädnad, hans långskjorta, den som han bar in till korsfästelsen, den hade inga sömmar. Den var vävd i ett enda stycke. Soldaterna kastade lott om den och den fick förbli hel och är för oss ett tecken på den funktion. Den funktion som enande kraft som Jesus har. Vi må vara olika på många sätt, men i Jesus förenas vi. Med honom förenas vi i en enda långskjorta, vävd i ett stycke utan sömmar. Vi hör ihop.
Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar har vi hört i dagens epistelläsning. Och när det är fullbordat är det som om livet strömmar ur Jesus. Han överlämnar sin ande i en sista suck, en sista utandning. Luften går liksom ur honom. Han är redan död när soldaterna ska ta ner de korsfästa. Så Jesu kropp undkommer en sista skändning att få benen krossade. Och också detta var förutsagt i skrifterna. Jesus var Guds lamm, Guds påskalamm som offrades. Och på påskalammet skulle inget ben brytas. Istället undersöker soldaterna om Jesus verkligen är död genom att sticka en lans i hans sida. Då kommer det ut blod och vatten. Blodet och vattnet lämnar också Jesu kropp. Så har Jesus gett sitt liv för oss. Han har gett det som ande, blod och vatten. Och vi får ta emot. Och det är inte modlöshetens ande utan kraftens, kärlekens och självbesinningens ande som vi får ta emot, som det står i andra Timoteusbrevet. Vi får också ta emot det livgivande vattnet från Jesus. Vattnet som är nödvändigt för allt liv, som gör rent och som i dopet påminner om den förlåtelse utan gräns som bara är möjlig för Gud. Vi får ta emot blodet från Jesus, det upprättande och försonande blodet som ges i nattvardens mysterium och som är större än vi kan omfamna. Så låt oss inte vända bort blicken från korset och från den lidande Jesus. Om du bara står kvar och står ut så ska du rustas med kraft. Du står där inte ensam. Vi är många och vi är enade genom Jesus och kan leva frimodigt i löftet om förlåtelse. Låt oss inte heller vända bort blicken från världens lidande runt om oss idag. Låt oss för all del hoppas att det ordnar sig, men låt det inte stanna där, utan gör det du kan. Om det så enbart är att vara kvar och stå ut. Och just idag får vi alla stilla oss invid korset, stå ut med och i det svåra. I solidaritet med Jesus och med allt och alla som lider. Ibland kan livet kännas som en evig långfredag. Men kom ihåg att också då förenas vi i och genom Jesus. Också då ges den kraftens och kärlekens ande som kommer från Gud. Också då gäller löftet om förlåtelse och upprättelse. Nya möjligheter uppenbaras vid korsets fot. För där vid korsets fot står några tappra och trofasta kvar. De står ut och står kvar. Där står den älskade lärjungen. Där står mor Maria och de andra kvinnorna. Och där står också vi. Inte var och en för sig utan tillsammans. Tillsammans med de som var med då. Tillsammans med varandra. Tillsammans med människor som har funnit tröst hos den lidande tjänaren. Guds son Jesus Kristus. Genom ett par årtusenden. Ja, där står vi med våra tillkortakommanden, våra frågor, vår trötthet, vår oro och allt som gör ont i oss. Där står vi omslutna av den kärlek som övergår allt förstånd. Amen. Your
Vi får tillsammans stämma in i vår kyrkas trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Var oss nådig, hjälp oss
för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Bevara oss, milde Herre Gud. Genom den heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Hjälp oss, milde Herre Gud. Vi arma syndare beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna, så att det blir en jord och en herde. Hör oss, milde Herre Gud, att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Hör oss, milde Herre Gud. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Hör oss, milde Herre Gud. Herre allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi i vår nöd bär fram, och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss, genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi, frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet.
Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.